att det är någonting man stöter på hos borgerliga människor är att de blir helt förvånade över att privata saker kan vara politiska. Att de inte fattar det. Och det kan ju inte ha något annat än att det måste ju handla om att, ja, men om man säger moral är väl politiskt, så förstår de inte det heller. Då säger de bara att jo, det finns en politisk moral. Ja, men vadå, gäller inte den moralen rakt över hela linjen, tänker man då. Om man är oartig så säger man det också. Men det var bara det. Jag förstår inte riktigt den uppdelningen mellan politiska och inte icke-politiska låtar. Liksom. Jag tycker det är politik i Idol 2006. När de säger till liksom, tonåringar som sjunger falskt att de är ful. Ja, men sådana där. Det tycker jag är jävligt politiskt. Det är jävligt höger, tycker jag. Att man dissar vissa. Ja, du får inte vara med. Du är för ful. Då är det politik att säga det. Ja, den grejen. Ja, men den kan vi ta. Vi tar den. Den Jesus halleluja grejen. Yeah! Kan vi få lite religiös extas? Okej. Jesus, jag vet att du släpper in varenda en till ditt kryp in. Men om det ska graderas på något sätt, vet jag en tant med förtursrätt. För när andra gick med listor mot att få knarkare bredvid, advokaten och magistern, ja, de skrev på dem med hej. Ja, alla utom hon var överens. Och till sist såklart förläggningen den bränns. Men om jag kommer upp till Jesus på något sätt, då frågar han nog inte något om fel och rätt. Nej, har du älskat allt du pallar varje dag? Det blir hans fråga, och vad svarar du och jag? Här tror du väl att visanden är klar med en moral så proggig och uppenbar. Och Janne Josefsson, han kom och gjorde reportage. Då raka varenda liten smyg Adolf fick raka av sig sin mustasch. Utom han som gått med listan, för han hängdes ut vid skampålen. Ingen kändes längre vid han, ingen ville längre vara hans vän. För så går det till här ut i kalla nord, att man håller med den som för tillfället förord. Men om jag kommer upp till Jesus på något sätt, då frågar han nog inte något om fel och rätt. Nej, har du älskat allt du pallar varje dag? Det blir hans fråga, och vad svarar du och jag? Jesus, joja, jag är inte bättre jag. Jag vill inte ha något bråk idag. Och nu tyckte hela handen att han var bäng. Men nu så kommer min poäng. För när alla gick i kyrkan, ja, det var ett kristet place, då fick Rasse snubben sitta för sig själv med skamset fejs. Och den enda som satte sig bredvid, det var den där tanten, någon som vägrat vara med. Om jag kommer upp till Jesus på något sätt, då frågar han nog inte något om fel och rätt. Nej, har du älskat allt du pallar varje dag? Det blir nog hans fråga, och vad svarar du och jag? Om jag kommer upp till Julia någon dag.